Roger Wallis kallas det som JO. Den som laddar ner en film, tror du att han sen går och köper samma film? Att han ska gå och köpa? Ja, eller på något annat sätt. Det är mycket möjligt. Det beror på kanske kvaliteten. Om han blir väldigt intresserad och vill ha en jättebra kvalitet. Om man har ett DVD som har extra material i. Det är väl det. Det gäller att öka värdet av de produkter man säljer. Så att det funkar som marknadsföring i så fall. Om man ska lyckas anpassa sina affärsmodeller till den nya världen. Tack så mycket. Jag vill först ha det sagt att anledningen till att jag ringde till din institution och ställde de här frågorna. Det var att vi inte kunde få fram ett komplett CV på dig. Och du har uppgett dig vara professor här till rätten och då på institutionen svarar man att du är tillfällig gästprofessor. Och det är alltså bakgrunden till de frågorna. Vet du hur man använder Google? För, ja, och där, ja. Då kan man hitta en CV väldigt enkelt på mig. Jag tror vi hade lämnat den frågan. Nej, men jag tror det också. Men, ja, men nu, då okay. Är vi överens om det. Bra. Då har vi lämnat den frågan. Tack, herr ordförande. Tack. När du fick den här tjänsten, fanns det några konkurrenter till den tjänsten? Jag trodde vi hade lämnat den här frågan, herr ordförande. Det är en fråga jag vill ha svar på. Har du väl lätt att svara på frågan? Det har jag ingen aning. Jag blev ombedd att komma dit. Jag gick igenom, nu kanske vi tillbaka igen på det här. Exakt igenom samma urvalsmetod som varje professor på KTH. Alla mina skrivelser fick lämnas in. Vi hade tre professor, två internationella experter på det här som bedömde att jag var en sån person som skulle ha det här tjänst. Tack så mycket. Du ska gå fort om du bara svarar på frågorna. Alltså det är ju... Hur långt kan man gå? Ja, jag har inget förstånd över ditt resultat som du får fram. Så man har ingen angreppspunkt där. Man har ingen försöker angripa på det personliga planet. Här är KTH, Kungliga Tekniska Högskolan, professor Roger Wallis. Jag tycker det är sjukt att attackera den akademiska världen så här. Men det är inte första gången, för jag har hört talas om otrolig historia i USA. Hur professorer som har sagt någonting som indikerar att filen kunde vara positiv för branschens utveckling har verkligen jagats med piskan. Så det är trist att de här amerikanska metoderna kommer till Sverige nu, tycker jag. En sista fråga dock från domstolen, och det är om ni begär någon ersättning för att ni har inställt det här idag. Ja, ni får gärna skicka lite blommor till min hustru. Ja, tyvärr tror jag inte tingsrätt domstolens budget tillåter det. It's now 2 or 3 days since the court appearance, and I'm starting to look through all the blogs around the world, and I'm looking here at the US now, Torrent Freak, Pirate Bay's witness overwhelmed with flowers, and an awful lot of very kind people who wrote, just saying, at last somebody from the older generation, I mean, I'm an old man, who seems to understand the way we think. I also make the point here that as a composer, which I am, I mean, a song I wrote bought our first house. I support copyright, but only if copyright really has a function of encouraging creativity, you know, an economic incitement or an incentive to create. Not the way copyright's developing now as a huge control mechanism for people who sit on large swathes of rights.